ville med denna videon bara visa hur man installerar de programmen vi behöver för kursen tillämpad programmering. Så vi kommer arbeta med Unity. Och om vi söker på Unity 3D så kan vi komma till Download and Install. Och det vi vill installera, det är... här, Returning Users. Här kan man installera installen. Och här får jag Accept Terms. Och här då kan jag installera det som heter Unity Hub. Kan hända att man kan hitta det på andra ställen också, men jag laddar hem det från Store Unity, Download Unity Hub. Då laddas Unity Hub ner. Öppnar jag den filen. Ja. Det kan hända att ni redan har Unity och Visual Studio på era datorer. För era datorer kommer ju med programinstallator, när man kallas för, ifrån Academedia. Om ni har gamla versioner och så kan det vara värt att avinstallera och installera genom Unity Hub det senaste. Så Unity Hub installation har jag laddat hem och nu trycker jag att jag godkänner. Här anger jag var på hårddisken jag vill installera. Och sen när installationen är färdig så kan jag köra Unity Hub. Och det är genom Unity Hub vi kommer installera alla de programvarorna vi behöver för Unity. När sådana här kommer upp, tillåt Unity att tillåta allt i Unity, så blir det lättare. Så, detta är hubben. Den är installerad. Vi kan se att Unity inte är installerat, så det vill vi göra härnäst. Så då kan vi ta och trycka på Add. Ni kan se att jag är inloggad också här. Har ni inget konto, antingen skapar ni ett så att ni är inloggade. Licens och sånt är bundet till kontot, så det är viktigt att ha ett konto. Okej, jag vill lägga till en Unity-version. Jag väljer den senaste versionen här. Det finns lite olika, den är jag vill ha. Efter, i nästa steg, så kan man få tillägg till Unity. Och jag vill använda mig av Visual Studio för att skriva kod. Och det tillåter man att installera här. Man kan också gå ut på Microsofts hemsida och installera Visual Studio separat, men man kan också göra det genom Unity Hub, så den vill jag också ha. Jag har läst allt det här och kör. Och ja. Och nu så kommer Unity att installeras och laddas hem och Visual Studio kommer installeras och laddas hem. Pausa videon här. Hej igen. Jag kom på en sak här. Medan Unity installeras. Ett program som är väldigt bra att ha i bakgrunden eller ha möjligheten till att använda tillsammans med Unity är ett 3D-modelleringsprogram som heter Blender. Och det här 3D-programmet kan man använda för att bygga 3D-modeller till just Unity eller till de spelen eller programmen som man väljer att bygga i Unity. Blender är ett helt gratis 3D-program och utvecklas hela tiden och börjar bli en branschstandard till viss del också, så att ett litet program på 170 megabyte, men det är ett av de mest kraftfulla 3D-programmen som finns på marknaden. Så ni som vill ha egna 3D-modeller, jag rekommenderar att ladda hem Blender. Och jag ska visa lite hur man kan använda detta för att bygga modeller till de spelen som man själv vill göra. Så download Blender kan också vara värt det. Ett så pass litet och så pass kraftfullt program. Blender och
Unitys kontroller, alltså hur man flyttar runt i 3D och så vidare, är också samma. Så det man lär sig till viss del i Unity kommer man kunna använda i Blender och vice versa. Yes, vi kommer snart gå vidare med installationen här, så paus igen. Just det, ska... installera Blender också. Här är egentligen bara att trycka next och att acceptera, trycka next. Program files också, installation. Så nu har jag installerat både Unity Hub, Unity, Visual Studio och Blender. Jag har ju pausat så det har tagit lite längre tid, runt 10 minuter. Men om det skulle ta längre tid för er, så tänk på att ni sitter på skolans nätverk och ni alla kanske försöker installera programmen samtidigt och då blir nätverket lite överbelastat. Så det här att installera allt man behöver kan vara en bra idé att göra det typ hemma. Ja. Okej, okay, så nu verkar det som att Unity installerat, Unity Hub installerat, Blender installerat och Visual Studio är också installerat. Jag fick ingen genväg till Visual Studio här, men det spelar så stor roll. Okej, okay. Så om vi väljer nu att använda Unity Hub för att starta Unity, så kan vi trycka på Projects. Kan ta bort detta här. Nu tar jag och lägger till ett nytt projekt. Kasta det här gamla projektet. Jag ska göra ett nytt. Okej, så skapar vi Hello World. Väljer den mappen. Varför är det ett invalid? Testa igen. Okej, kan hända att den är bunden till något sätt. Så vi säger så här, Hello World 2. Ja, så vi stänger ner denna och vi öppnar upp Unity Hub igen. Och så säger vi ett nytt projekt. Ah, vänta, jag tog Add. Jag vill ju ta New Project. Så jag väljer att skapa det under C-kolon, Unity Projects, och det här får heta Hello World. Det kan vara ett 3D-projekt. Skapa det. Låt Unity tillåta åtkomst. Jag går in i utforskaren medan den installeras, C-kolon Unity Project. Ni kanske inte har den här mappen Unity Project, då får ni skapa den. Ni kan lägga den på C-kolon eller på OneDrive eller alltså vad ni vill, men ha koll på var ni lägger era filer. Jag kan pausa. Eller... Så första gången man skapar ett nytt projekt så kan det ta lite tid. Det brukar gå snabbare nästa gång då man bara öppnar projektet. Så här har jag mitt Unity-projekt. Och med detta projektet vill jag bara kolla så att Unity och Visual Studio så att det har installerats och fungerar. Så jag vill att skapa ett nytt skript. Det kan jag göra genom att högerklicka här i Assets. Jag döper detta till Hello. Och sen vill jag dubbelklicka på det för att se om det öppnas med Visual Studio. Okej, okay. Och då säger den att vi behöver starta om vår dator. Annars kan den inte koppla till Visual Studio. Så
gör det. Starta om i en dator. Jag tror det finns ett annat sätt att lösa det här på. Och det är att gå in på Edit. Preferences. Och här ser vi Visual Studio. Och sen testar vi. Nej, den blockerar mig. Okej. Nej, det kan hända att det funkar. Nej, ni måste nog starta om er dator. Så gör det. Okej, så jag är tillbaks efter en omstart och testar att öppna det projektet som jag skapade för redaktionen. Eller förut. Så det var det här Hello World. Det är oftast så att efter man har installerat någonting så behöver man starta om datorn för att datorn ska känna till de inställningarna som installationen har gjort och ladda det till de DLL-filerna och drivrutinsfilerna, att de behöver laddas in för att nästa gång så ska systemet känna till dem och öppna det på korrekt sätt. Okej, så nu så ska vi se. Så vi har ett script här. Vi har en kamera och sen har vi en directional light. Vi testar att öppna scriptet genom att dubbelklicka. Och det verkar som att Visual Studio öppnade direkt här. Just det, jag har ett konto i Visual Studio också som är mitt samma konto egentligen som jag använder till Unity Hub. Så jag rekommenderar att ha ett konto till Visual Studio också. Kan hända att ni har ett via skolan, annars får ni skapa ett själva. Så återigen, precis som det tog lite tid att öppna projektet eller skapa projektet första gången i Visual Studio, kan det ta Unity, kan det ta lite tid att öppna projektet första gången i Visual Studio. Och om vi kollar här på Hello World, den öppnades inte automatiskt just nu, så du bör klicka här för att kolla. Okej, så här har vi vårt script. Bara stänger ner detta här nu. Testa att öppna det igen. Det bör gå snabbare andra gången. Och Visual Studio ska egentligen öppna skriptet direkt så här. Och om det inte öppnas direkt så här så måste man visst öppna asset och dubbelklicka själv. Okej, här är mitt skript. Jag brukar alltid titta om Visual Studio och Unity har synkat genom att försöka använda mig någonting av Unity här i min kod. Så jag skriver någonting som heter Game Object som är en sak som finns inuti i Unity. Och om den blir, vad kallas det för färg, blåaktig, då betyder det att Visual Studio känner igen denna som kommer från Unity och då fungerar de här programmen ihop. Nu ska jag skriva ett skript som faktiskt gör någonting. Och det är det här Hello World. Så debug.log. Hej. Test. Spara. Och gå till, över till Unity. När man skriver kod i C-sharp eller så. Så kommer det bli mycket att man skriver koden här. Och jobba med sitt projekt här. Har man två skärmar så kan man ha koden på den ena och sitt spelprojekt på den andra. Så nu kan jag också se i och för sig min kod som jag skrivit här inuti Unity. Om jag trycker på filen så kan jag se i inspektorn detaljerna över det som jag har markerat. Så är debug.log där. Om man vill att ett skript ska köras i Unity så måste man lägga det på ett game object eller då en av de sakerna som finns här i ens scene.
Så jag lägger det här skriptet genom att drag-droppa det till kameran. Nu ligger det här skriptet på kameran, vilket gör att om jag trycker på play så bör konsolen här visa detta meddelandet som jag har skrivit här. Vi testar. Och vi ser att hej test skrevs ut här. Egentligen skulle det här vara... Så. Cleara. Och sen kör vi igen. Hello world. Okej. Så detta var lektionen. Att installera Unity Hub, Visual Studio och Unity. Och sen också skriva ett skript för att pröva att alla tre fungerar. Och sen installerade vi också det här programmet då, Blender. Som vi till viss del kommer att använda senare. För att skapa 3D-modeller till våra spel. Så att vi har någonting att skriva våra skript och koder till, så att säga. Okej, tack så mycket för mig. Hej då.